TV4, de beställde det här programmet. Då trodde de att de gick säkra förmodligen. Alltså, det finns ingen som går säker från far och son, förutom Gud. Hallå, hallå. TV4, eller? Yes, vi ska in här. Det är så uppenbart att ingen känner igen oss. Alltså, ärligt talat så tror jag att TV4, de ville ha något program som var lite provocerande, som skramlade lite. Men var försiktig med vad du önskar dig. Hej! God morgon, mycket välkomna. David Hilléns och jag har fått en stor äran att hålla i den här morgonen som vi då ska tillbringa tillsammans hela vägen fram till lunch. Ni ser väldigt pigga ut med tanke på att ni har gått upp tidigt. Det jobbigaste med TV4, det är när man kollar på en film. Det är spännande. Hjälten kanske är fast i en dödsfälla. Precis när taket håller på att sänkas ner. Taggarna precis håller på att tränga igenom vänster hornhinna. Där. Där bryter de för reklam. Och sen när reklamen är över, då bryr man sig inte längre. Har det gått för hjälten? Nej. Vi går vidare. Har ni Frej Larsson, Simon Gärdefors, också kända som duon Far och Son. Välkomna. Folk gillar inte att de bröt för reklam mitt i en film. Så tänkte de, då blir det bättre om vi bryter för nyheter. Så kan vi slänga in reklam före och efter nyheterna. Det är inte bättre. Samhällsjudo, vad är det för program du får berätta? Ja, det kanske är lika bra att vi gör en liten demonstration här nu. Jaha. Eller vad säger du? Ja, men jag är spänd och det ska bli kul, men det är självklart att jag är rädd. Men ja, det är klart. Men vad tycker ni? En liten demonstration? Ja, det kör vi. Då bör vi göra din hand här. Fan, jag visste att det skulle bli så här. Och sitter de bra här? Ja, jag tar ett snäpp till. Ja, men då är det så att vi kritiserar ju samhället, olika fenomen vi irriterar oss på i samhället. Ja. Och en grej som är lite jobbig, det är ju TV4s reklam. Ja. Alltså så här, man avbryter en film för reklam till exempel. Adam Tensta, han protesterar mot rasismen i TV4 genom att gå ut. Vi protesterar mot reklamen i TV4 genom att stanna kvar. För alltid. Kan det bli ett problem för kanalen nu när de har plockat in det? Jag ser inte hur det inte skulle kunna bli ett problem för kanalen. Ja, men det känns redan som att jag har blivit det, tycker jag, på något sätt. Jag vet inte om jag har lagt märke till ett program som heter TV-soffan. Vi ska försöka hitta en liten tång och vi tar och tittar på hur det ser ut TV-soffan. Kom på ni, hänga med. Vi ser inte kvar. Nej, men det var för på riktigt. Har du sån? Jag har inte nycklar. Jag har inte nycklar. Ja, ni ser själva. Så är det. Tydligen så finns det liksom ingen nyckel här. Vilken tur det är att jag har planerat lite mer bakverk där ute. Vi ska ta en paus. Vi ska prata med de här killarna lite grann. När vi kommer tillbaka så ska vi hålla och titta på lite mer. Vad har vi framför oss? Och naturligtvis så ska ni få höra helt exklusivt. Lite från så mycket bättre. Gå ut och ses någon stund. Har du nyckel på det? Nix. Det här är helt oacceptabelt, det förstår jag. Jag förstår. Ja, vi kan ta igen också. Tack. Grattis TV4! Ni har anställt två av de besvärligaste personerna i hela Nöjesverige. Ni kommer få ångra det här bittert. Jag tror redan vissa på TV4s ledning känner en stark ånger. Några som låter faktiskt. Ni kanske äger det här materialet och kan klippa det här till hur ni vill. Men ni är bäst TV4. Det ska ni ha jävligt klart för er. Ni är bäst i Sverige och världen för att ni äger det här materialet. Oh ja! Shit, vad nice! Pizza slice!